Hej, jag heter Lasse Berghagen och jag har en stor kärlek till Östersjön och Stockholms skärgård. Jag har haft den stora glädjen att få komponera en del sånger om Östersjön som Stockholm i mitt hjärta till Stockholms skärgård. Så naturligtvis vill jag värna om denna fantastiska miljö och detta otroligt vackra innanhav. Något som är intressant som man glömmer bort ibland, det är att Östersjön och Stockholms skärgård faktiskt börjar redan inne vid Gamla stan. Tänk på det när ni är ute och vandrar. Några rader ur en av sångerna. Jag älskar dig, o grönskande skärgård, mitt juniblåa hav. Du gör mig så oändligt rik, kan du säga vem som gav dig din friska doft av salt och tång, din drömmande solnedgång. Jag ber dig lev för alltid i mitt sinne, bli en ton i min enkla sång. Hej, jag heter Lena Endre. Jag har 4 platser runt Östersjön som jag älskar. Det är Höga kusten, Ångermanland, där jag är född. Stockholm med våran fantastiska skärgård, Österlen med sina vackra stränder och Estlands kust med sina fantastiska stränder. När jag var gravid 1989 så sa mödravårdscentralen till mig att ät inte östersjöfisk medan du är gravid. Jag kommer ihåg att det där skakade mig oerhört för jag blev så rädd. Jag tänkte, jag har ätit jättemycket fisk. Och vad ska jag äta för fisk nu? Och vad ska jag ge mitt barn för fisk när hon väl föddes? Jag tror att vi kan göra en massa saker om vi engagerar oss tillsammans. Allmän opinion och politiska beslut, det tror jag är det enda som kan vända den här skutan. För det ser ju inte bara illa ut i Östersjön, det är på många andra platser också. Det är för mycket gifter ut i alla hav. Så att börja engagera dig.